Nej. Jo, dude. Det var länge sen. I don't know. Jag ska göra mina händer just nu. Kör, Klara! Kom hit! Kom. Och därför blir Tilla för Jerrisons klassens Gunilla Persson. Nej, klassens förvirring. Klart! Så, rädda gudkör. Hej! Hej, hej, men! I wanna know if you be my Sefila! Tja, la, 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 Sefila! Hej, hej, men! I wanna know! Jättemycket, vi har kommit till den. Och du lät dem bra, så du var så efter. Det här var det. Tja, la, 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 se, filma! Tja!